Ja, tack ska ni ha för en verkligt trevlig middag. Ja, tack. Det var så gott. Sufflén var ju fantastiskt, ja. Ihop. Men jag har helt en liten olycka här. Fres, jag har gått och gömt min kortlek. Ja. Ja, det har du, ja. Nej. Men jag har lurat dig. Ja. Jag ska få skattkammarön istället. Nej, ska vi spela skattkammarön? Det är så roligt spel. Det är verkligen festligt. Ja, tennisspel brukar vara avstressande. Ja, nu ska vi se alltså hur det här går till då. Ja. Var en har alltså tre toppar. De kallas för pirater. Och sen nu kommer först till skatten som är här i mitten alltså. Och sen så... Kan jag inte heller få gula gult? Det är min lyckisfärg. Alltså, ja, men byt med mig. Tjata om färgen, det är ju barn. Nej, nej, nej. Nu samlar vi allihopa till skatten. Jaha. Ja, vad är det här? Vem är det som har lagt hit en bit tuggummi? Ja, det har jag. Nej, men är det rätt? Det ska fräsa. Jag lägger en bit tuggummi när vi andra sätter 25 öre. Var det orättvist? Inte den här världen har 25 öre. Nu står det så här i reglerna att varje spelare satsar någonting. En femöring, en kantarell eller dyr. Kantarell? Va? Kantarell? Med karamell står det. Karamell, jag vet. Jo, men tuggummi, det är ju karamell. Det vet du med varenda barn. Ja, men det där är ju bara en liten bit. En sån där liten pyttebit. Ja, småsnål har hon alltid varit. Jag får ärtsoppa fyra gånger i veckan. Tyst nu. Det får jag ju. Nu är du lite tyst. Ja, ja, men... ja, just det. Ja, då satsar jag väl hela paketet då. Är ni nöjda nu, va? Det kostar nämligen 30 öre. Ja, rätt ska vara rätt. Några pyttebitar, det gäller inte här. Högst börjar. Ja. Fem. Tre. Fyra. Sex. Nej, men hallå där ett tag. Va? Med veknippan, vad gör du för något? Jag har inte sett om det där var någon sexa inte. Du smusslar ju undan tärningen här innan. Smusslar jag undan tärning? Typiskt Orvan. Typiskt Orvan, ja, det är typiskt dig alltså. Du ska alltid smussla och mygla du. Man kan inte skicka dig till snabbköpet innan du kommer hem en hummer i västfickan. Jag smusslar men jag myglar inte alls. Kom ihåg det, jag slog en sexa. Ja, jag tycker att Orvan ska slå om. Som han går an så har han säkert dåligt samvete. Smusslar. Förresten, är man inte betrodd för man har en tärning. Slå om! Ja, visst kan han slå om, men alltså, egentligen är det inte riktigt. Så. Ska jag slå eller ska jag inte? Ja, men slå då, det är ditt samvete. Det har aldrig varit mycket bevänt med. Fem. En, två, nu kommer du på grönt och får stå över tre kast. Vad säger du nu? Jag är väl inte alls det. Titta här ska du se. En, två, tre, fyra, fem. Nu fick du tjej alltså. Ja, men det där var fusk. Var det fusk? Nej. Du, nu slapp du komma på grönt och stå över tre kast. Gangster! Men ska vi börja? Ska du börja där då? Jag säger bara, ni kan inte det här. Jag menar, när jag börjar så ska vi stå på den gula klicken här. Så ska vi räkna på den också. Nej, det ska du väl inte göra. Du ska börja räkna från den klicken framför den klicken du står på. Ja. Och då kommer du på grönt. Och får stå över tre kast. Ha, ha, ha. Ha, ha, ha. Jag kan tala om, för ni kan inte reglerna. Det kan ni inte, nej. Så här spelar jag aldrig hemma hos mormor. Du är hemma hos mormor, det var över henne. Och du lärde dig fuska också på första jämtnäckan. Och tydde på att hon såg så dåligt. Ja, men jag ser inte illa. Jag ser som en falk. Ja, när du ska fuska. Va? Jag tycker att Orva ska slå om så knöligt som han spelar så. Ja, gärna det. Då ska det vara sånt här i så gör jag väl det då. Tre. Nu är väl väldigt nöjda, va? Ja. Fast egentligen är det fel alltså. Fel? Du skulle ha en snitig korg. Tysta, nu spelar jag. Till fyra. Ha, nu går jag ut här. En, två, tre, fyra. Nu tar Orva, du får börja om. Skulle det vara så förbannat rungan jag får börja om då? Du tror att du sitter och kan slå dig i det här spelet. Jag ska tala om för dig att jag slagit dig i skattkabrin förr. Yes, och sen en sak till. Mm. Vet du vad du inte har? Du har ingen sportmanskip. Har icke jag? Nej. Ska du komma och säga det? Ja, det gör jag. Tänk att jag gör det. Du som flyttar fram dina toppar när du tror att ingen ser det. Alltså, han skloppar till detta spelet och så flyttar han fram. Vill ni vara vänliga och vara tysta? Vad är det? Jag koncentrerar mig. En sexa. En, två, tre, fyra, fem. Sex. Va? Vad menar du med slå om? Det är klart jag får slå om när jag får ett extra slag när jag står en sexa. Ja, men det står det ingenting i reglerna om.
Vad är det här för? Va? Det gör man ju alltid. Ja, men det gör man i Fia, det gör man i alla tärning. Det står det ingenting i de här reglerna om. Antingen ska vi spela efter de här reglerna i det här spelet eller efter dina hemmagjorda regler. Han kanske tror att vi spelar krocket här. Tänk att jag tycker det är hemskt när folk sitter och myglar i spel. Usch, Torgil. Det är vedertagen praxis att när man slår en sexa får man ett extra slag. Ja, men, så har jag lärt mig det här spelet. Jag har lärt mig det här spelet så lärde min farmor det. Du slår lilla mytten här. Nu fortsätter vi här för gubbarna här och myrar. Fortsätter vi. Ja, det är lite ordning här. Sex. 1, 2, 3, 4, 5. 6. Då slår jag ut lille Torgil. Då slår jag ut lille... Ja, det är klart det. Hade det varit Nisse Hult som hade stått där, då hade jag inte slagit ut honom inte. Nisse Hult, vad har han med det här att göra? Hörre, det tror inte du att jag har sett hur du kastar ögon på honom så fort vi är ute tillsammans. Jag säger bara det, att hade det varit Nisse Hult som hade stått där, då hade du stått kvar. Då hade du inte slagit ut honom. Men herregud, du måste flytta när han har slagit. Du är ju dumhuvud. Ja. Så där blir han jämt, så fort jag vinner. Vitta! När vann du sist över mig i något spel? Va? Jag slår dig i Fia, i sjöfartsspelet. Det är fula. Rövet! Var vänlig, håll knappen. Varför det? Nu koncentrerar jag mig. Du kom där på golvet. Rättast om du kom på golvet. Nej. Ja. Hur ska ni ha det nu då? Ja, herregud, flytta då. Men bara du gör det idag. En sexa idag. Hoppa hopp här. Sexa, jag såg ingen sexa. Tror jag tittar rätt genom bordet. Sagt, sådär ja. Nej, nu stopp här, mygelgubbe. Alltså, nu lugnar du ner lite. Inte sant? Förra gången fick du en femma och började från startklicken, inte sant va? Nu fick du en sexa, nu började från klicken framför, inte sant va? Ja, just det. Och slapp och komma på grönt och stå över tre slag. Gangster! Ja, men herregud, det var ju ni som sa att jag skulle börja på gula klicken. Då ska vi göra det på gula klicken. Varför gjorde du inte det första gången då? Börja du på startklicken och inte på fuskklicken. Då kommer du på grönt och får stå över tre kast. Ge fan i min topp! Jag köper din topp själv. Ja, det märker jag. Du flyttar din topp efter nya regler hela tiden. Ja, ska Orvar fuska, då vill inte jag vara med. Jag fuskar inte. Va? Nej. Jag står som du står då, herregud. Som tjat, nu spelar jag. Haha, det fick jag fem. Nu går jag ut med en ny topp här. 1, 2, 3, 4, 5, nu tar jag Orvar, nu är det slut. Stopp. Var det dig, vill jag bara vända stoppar? Du får inte hoppa över din egen topp. Tänk att du får det, va? Jag ska säga att ni spelar åt helvete. Och sen kommer du att få med en annan sak här. Vadå? Ni sitter och spelar med falska tärningar. Men vad är... Anklagar du mig för falsk spel? Drullputte! Det var ett ord i rättan tid. Jag säger att ni tre är... Fuskisar! Hörru duro! Ta dig i broxarna! Lugna ner dig! Jag lugnar ner mig! Vadå? Du lugnar ner dig! Om du inte hyfsar till dig, dämpa ner dig, lugna ner dig lite granna till! Va? Så kommer jag fleta till dig! Fleta till mig! Och så kan du tveta dina skjortor själv! Fuskisar! Vet du vad man får för ärekränkning? Det känner jag inte till. Fuskisar. Ska du säga som inte kan spela det här sjöfartshuset? Skattkammarön. Just det. Utan att vrida och vända allting till din egen fot. Regler. Kommer till för att väljas. Fuskis. Åh, du har ingenting att säga. Du är lika god kolsypare som han. Men Nisse Hult, han spelar ärligt han. Vem fan är Nisse Hult? Var det inte det jag sa? Vem är det? Så där är hon alltid. Vadå? Hon är förtjust i Nisse Hult. Va? Får du? Kyster du honom när han spelar Fia? Idiot! Jag bara menar det att det är ett nöje att spela med folk som är lugna! Jaha! Tänk att det tycker jag också. Jag är lugn. Va?
Har du kommit lugn? Är du lugn nu? Absolut. Nu. Fyrsten ska inte gagga någonting med att hon är lugn. Va? Hon sitter där och gaggar om sin lyckesfärg och du, ja, din idiot. Vad har jag? Du kan icke lägga patiens utan att känna dig könsdiskriminerad om den inte går ut. Fyrsten har hållit den spelar fjärr! Jag vill hålla handen igen! Jag ska ut fyrsten!